Vi ska titta på en text där eleven behöver träna på skiljetecken. Skiljetecken. Vi ska titta på punkt idag. Eleven har använt kommatecken. I svenskan använder vi punkt. Och hur vet man när det ska vara punkt? I en vanlig mening, i en huvudsats, finns subjekt och verb. Vi tittar på första meningen. Här är verbet. Jag färgar det rött så att vi ser. Verbet kommer på andra plats i en mening. Så vi måste flytta på det här. Idag är vädret fint. Vad är det som är? Det är vädret. Så vädret är subjekt. Här är meningen färdig. Så här sätter vi punkt. Idag är vädret fint. Jag säger mening, men en mening är egentligen från stor bokstav till punkt. I meningen kan det finnas många satser. En sats innehåller subjekt och verb. Till exempel, idag är vädret fint. Det är information i en sats. 23 grader, solen skiner. Här är det också ett subjekt och ett verb. Idag är vädret fint. Här är informationen i satsen slut. Så vi sätter punkt. Här är 23 grader. Här behöver vi subjekt och verb för att det ska bli en bra sats. Det är 23 grader. Solen skiner. Här kan vi välja på att sätta punkt och stor bokstav eller binda ihop två satser. Det är 23 grader och solen skiner. Men vi tar bort bindeordet och har 3 meningar istället. Idag är vädret fint. Det är 23 grader. Solen skiner. Istället för punkt kan du sätta ett bindeord. Till exempel och. Det är 23 grader och solen skiner. Men här har vi också ett bindeord. Vi kan göra så här. Här är bindeordet. Så det är istället för punkt så kan du ha bindeord. Här är också ett bindeord. Det är 23 grader och solen skiner. Men igår var 13 grader kallt. Här är verbet. Var är subjektet? Vi måste ha ett subjekt. Igår var det 13 grader kallt. Det var en stor skillnad. 23 grader och 13 grader kallt. Det är 13 minusgrader. Så kanske inte kallt. Här är ett nytt bindeord. Det är inte så bra att ha många bindeord. Att binda ihop
för många satser blir lite svårt att läsa. Så vi kanske tar bort den här och sätter punkt istället. Och om man har punkt måste man komma ihåg stor bokstav. Så, solen skiner, men igår var det 13 grader och efter och behöver det finnas ett subjekt om det är en ny innebörd. Och det blåste på eftermiddagen. På kvällen, nu börjar vi en ny mening här, så vi sätter punkt och stor bokstav. Här är tid först. På kvällen, då måste vi ha ett verb. Här har vi verbet. Och då tar vi röd. På kvällen så var det dåtid. På kvällen blåste lite. Vi måste ha ett subjekt. På kvällen blåste det lite. Vi byter färg. På kvällen blåste det lite. Och här är satsen slut. Så vi sätter punkt, för nästa mening handlar om imorgon. Imorgon, man kan dela på det eller så kan man sätta ihop det. Imorgon, vi måste ha ett verb på andra plats. Tid, verb, subjekt. Imorgon är vädret inte så bra. Det passar egentligen bäst med blir. Imorgon blir vädret inte så bra. Här kommer ett nytt subjekt och ett nytt verb. Så då måste vi ha punkt. Det är subjekt. Och det måste vara stor bokstav. Det, imorgon. Det ska blåsa. Så här är det verb. Och här är det hjälpverb. Det ska blåsa och regna. Här är ett nytt subjekt. Så då måste vi ha punkt och stor bokstav. Det ska blåsa och regna. Jag tycker om solen skiner. Jag tycker om. Tycker är verb. Om är en verbpartikel. Här är det ett subjekt igen och ett verb. Så här behöver vi egentligen, man kan ha punkt, tycker om, men det fungerar inte för att man måste veta vad hon tycker om eller han tycker om. Så här passar det bäst med ett bindeord. Jag tycker om när solen skiner. Då binder vi ihop två satser. Jag tycker om när solen skiner. Mina barn är subjekt. Gillar är verb. Jag tycker om när solen skiner. För ett bindeord. Gillar bada. Här är två verb. Och när man säger att man gillar någonting så använder man att
att bada, att springa, att laga mat. Att är ett infinitivmärke som man också binder ihop lite grann med. Här kommer ett nytt subjekt, så vi kan inte ha kommatecken. Vi måste ha punkt och stor bokstav. Jag tycker är verb. Jag tycker inte om vintern. Det är mycket kallt. Här är ett subjekt igen och ett verb. Så här kan man sätta punkt om man vill. Eller så säger man varför man inte tycker om vintern. Jag tycker inte om vintern för det är mycket kallt då. Så, då läser vi hela texten. Idag är vädret fint. Det är 23 grader. Solen skiner. Men igår var det 13 grader och det blåste på eftermiddagen. På kvällen blåste det lite. Imorgon blir vädret inte så bra. Det ska blåsa och regna. Jag tycker om när solen skiner, för mina barn gillar att bada. Jag tycker inte om vintern, för det är mycket kallt då. Tack så mycket!